Hi, my name is Sonny Karlsson and I work at Roll Fredbergs. Today I will meet Margareta Andersson from Efterklang. We're gonna talk about sound design. Jo, då ska vi prata utifrån ett ekonomiskt perspektiv och här går jag rakt på sak. Ja. Varför ska man investera i ljuddesign? Jag tycker man ska göra det av många anledningar. Den första kanske och största anledningen är att du ska ha bra ljuddesign för att skapa en bra ljudmiljö. En miljö som din kund då tycker om att vara i. Det är också utifrån ett hälsoperspektiv. Så det tycker jag är en bra investering. Mm. Tittar man mer utifrån något försäljningsperspektiv så menar jag att om du jämför med att du bjuder din kund till att sitta i en lounge-sittning med dåliga möbler, då kommer inte kunden gärna sitta i de där dåliga möblerna särskilt länge. Nej. Är det dessutom fula möbler utifrån betraktarens perspektiv så är det inte attraktivt. Och på samma sätt tycker jag att ljud är. Att vill du skapa en bra miljö, då behöver du också erbjuda någonting liksom bra för de här människornas öron. Sen kan du ju faktiskt också, man tittar på retail så finns ju två sätt att titta på det. Det ena är att du kan ju mäta försäljning. Det finns jättemycket undersökningar där man kan se både produkt som är kopplade till en viss musik eller ett visst ljud. Och då kan man enkelt se på kassaförsäljning. Sålde vi mer när vi spelade det signifikanta ljudet jämfört med att vi inte spelade något ljud alls eller kanske ett ljud som inte på något sätt hör hemma med produkten. Då kan man se också att om man har gjort det rätt så är det ganska höga ökningar på försäljning. Tittar man på mer om man tänker sig att man är ett varuhus eller någonstans där man delar, man inte kan öronmärka en produkt på samma sätt. Nej. Då mäter man i spenderad tid. Just det. Och det kan man också se, det finns undersökningar där man kan se att har du en bra ljudmiljö, det är inte hela sanningen utan en bra miljö skulle jag vilja säga, där ljudet är en del av det, då tenderar också människor till att stanna längre än att du har en miljö som är stressad. Jag tänker bara på hur man själv handlar, att om jag vet att jag ska gå in och handla en sak så är det ju inte ovanligt att jag kanske kommer ut med den saken och någonting mer. Och varför har jag gjort det då? Det är klart att det är placerat på ett visst sätt, men också med stor sannolikhet för att jag tyckte om miljön. Jag stannade lite längre och då konsumerade jag mer. Och då är ju ljud en av de bitarna som jag tycker att man ska se över. Just. Tittar man på andra miljöer som kanske då inte är så här helt retail eller handel, miljöer där vi väntar, då tycker jag att man är också inne på en annan aspekt av ljud, och då det är ju integritet. Vill jag att alla på banken till exempel ska höra mitt ärende, eller vill jag känna att jag har det ärendet med den här bankpersonen, då behöver jag också se till att jag har en bra ljudmiljö som gör att de som väntar, de väntar och kan få göra det på ett behagligt sätt utan att vara fokuserade på den som blir expedierad. Och det kan ju alla möjliga olika miljöer där vi väntar. Och vad är det för ljud vi har omkring oss då? Är det här väntan bara en lång transportsträcka? Eller kan jag kanske rent av få koppla av medan jag väntar? Så det finns många olika anledningar till att man behöver se över ljudmiljön. Om du skulle plocka ut ett exempel på hur man kan använda ljuddesign till att driva försäljning, vad skulle det vara? Ett exempel för att driva med ljuddesign till försäljning, det är till exempel, jag tänker att vi, det kan vara härligt att man köper till exempel ekologiska produkter. Då skulle jag sätta bra ljudteknik som gör att jag kan begränsa ljudspridningarna som man gör med det man kallar för ljudduschar. Där jag till exempel har ekologiska ägg eller ekologisk mjölk, yoghurt och vad det är för någonting. Och så skulle jag berätta för min målgrupp varför de ska göra ett annat val. Då skulle jag också enkelt kunna se att om jag kan påverka dig att göra ett nytt val, att istället för att du tar standardmjölken och standardäggen, tar du den ekologiska mjölken och tar de ekologiska äggen. Och det finns också undersökningar som visar att vi gör det. När vi förstår vad valet innebär. Just det. Och nu är du inne på ett område som jag i alla fall förknippar med interaktivitet. Vad kan man göra med interaktivitet och ljud? Oj, man kan göra jättemycket. Jag och de jag jobbar med, vi har gjort en hel del lekparker, vi har gjort barnavdelningar och det kan vara allt ifrån liksom förbjudna knappar att trycka på till att man slänger någonting i någon papperskorg och får liksom olika ljud till att man vevar i maskiner för att få in energi så att ljudet spelar upp.
där man också kan ha ett lärande där man berättar om rådjuret, det här är rådjuret och det gör så här och det här är lejonet och björnen och vad det nu är för någonting. Så att det finns, idag finns det ju väldigt mycket teknik, det finns ju sensorer, det finns ju triggers, man kan trigga igång aktiviteter och så. Och bjuda in en grupp som är anpassad för det då, som till exempel barn eller vuxna som är lite lekfulla. Det funkar ju, vill jag säga, alltid.